Ett hus i Hedemora kommun ser ut att brinna ner till grunden, det här rapporterar Aftonbladet om. Enligt polisen så var de boende i huset hemma och har uppgett att branden orsakats av ett blixtnedslag. Och som ni kan se på bilderna från platsen så verkar det här huset brinna ganska rejält. Totalförstört, säger människor på plats. Det ser ut att brinna ner till grunden. I samma polisregion, men cirka 20 mil bort i Ekshärad i Värmland, så har en till villa börjat brinna efter ett blixtnedslag där också. Inga personer ska ha skadats fysiskt i branden enligt räddningstjänsten.